Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Carlsberg, alcohol free. What's your game day ritual? Då säger jag god morgon och hjärtligt välkomna till det 262 avsnittet av Fotbollsmorgon. Fortsatt med mig, vikarierande programledare, Oliver Thomas Jernberg. Idag har jag med mig en oerhört stark panel, så det känns ju väldigt skönt att jag har med mig Per Frykebrandt, Elsa Alm och Robin Berglund. Ja. Välkomna och hur står det till med er? Det är fantastiskt, fantastiskt. Jag känner ju också att det är en väldigt stark panel. Mm. Det är... man får kämpa för att sticka ut idag, känner jag. För att prestera. För att noteras. Ja. Har ni den här, alltså den här trean, har ni suttit ihop tidigare? En gång. Jag tror det, va? Ja. Okay, men då... Eller jag och Per flera gånger, tror jag. Ja. Jag vi tre en gång, om jag minns rätt. Det kan nog stämma. Ja. Det är en samspelad trebackslinje. Ja, precis. Mm. Skönt. Ja. Elsa, ja. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Du har ju varit ute på resande fot lite grann här. Mm, ja, men det stämmer. Jag och Robin sa precis innan här att man har lite semesterhjärna kanske. Man har haft lite för bra på semestern. Mm. Men det känns kul att vara tillbaka också. Har du haft det bra på semestern? Väldigt bra. Lite för bra. Robin, vi pratade ju om din semester igår. Det var ju för sig inte nu, men det första du kom in på... Oj, vad härligt de rörde sig, de där. Eget liv. Eget liv. Mm. Nej, men att det enda vi kom in på direkt då, när vi pratade om semester och dig, var att när du höll på att dö i Laos. Just det. Mm. Jag hoppas att du inte höll på att dö i... Hur nära var du dö? Ja, exakt. Hur nära var du på att dö? I Ibiza. Nej, inte nära dödenupplevelse kanske, men det närmaste jag kom var väl att sätta mig i en bil med... den amerikanska motsvarigheten till Olof K. Så att... Oj! För det känns en amerikansk motsvarighet. Yes. Nu är vi igång. Det är bara, så, vem är det? Nej, jag ska inte gå in mer på den här karaktären, så att säga. Men jag känner, en amerikansk motsvarighet blir ju liksom... Det är några nivåer upp. Ja, gud ja. Vad spännande. Det känns så här, ni båda har ju haft liksom... Sveriges två bästa semestrar, känns det. Det är Ibiza, det är liksom... Det är Grekland, maximera... Du har ju varit i Värmland. Ja. Det är också trevligt. Ja, det är inte fiskar. Hoppade du in i bilen med Värmlands Olof K? Alltså bara en vanlig mittomann. Jag kan också meddela att den här mannens alltså säkerhetstjänst hade också jobbat med blåvitt på något sätt, sa han. Och hade liksom mycket espanjol-tatueringar. Kan vi ringa upp den här personen och prata lite med? Ja. Har han också hjälpt Mourinho? Ja, just det. Man hade velat veta mer i alla fall. Känns om man fick den här mannens mobilnummer så hade det varit tre siffror på den. Det är väldigt kort nummer. Jag har nummer 007. Nej, men det hade nog varit så. Vi får inte hans nummer, utan vi måste ge ut vårt nummer så att han kan ringa. Ja, verkligen. Så kommer det vara. Just när som helst, under morgonen, så kan det dyka upp ett samtal. Ja, det är ett och-tecken här. Ja. Och det ska det vara. Det ska det vara. Och sen när du är på linjen så trycker du 3 för att kopplas till mig. Just det. Det är alltså fortfarande din tant som kopplar. Man hör det låter som att ni har gjort det här förr. Ja, verkligen. Till amerikanska Olof, jag är i trean här. Var det så när det ringde den riktiga Olof K? Nej. Exakt, man hörde ett sånt modem kopplat. Och någon som... Och sen rätt in. Och så hör han ändå en burk. Exakt. Det var väldigt konstigt när vi hade med Olof K. Gustafsson. Och de kastade in en sån tråd med en liten burk på. 9 mil. Så står han runt hörnet. Ja, precis. Pratar. Det var härligt. Verkligen. Mm. Ja, det låter väldigt härligt. Som en bra semester helt enkelt. Väldigt kul, väldigt kul. Så här, jag tänker också, senast du var med Per, förra veckan, du har ju inte varit på resande fot, kanske lite. Alltså jag har ju varit det. Ja, du har varit det. Alltså jag har ju varit i Värmland sen jag var här sist. Okay. Ja, hur var det då? Ja, men det var trevligt, plocka svamp. Ja. Det är det jag gör. Gör man det nu? Ja, det är det jag gör nu. Okay. Alltså kan man sina ställen, jag har arbetat upp, jag har pinnat upp liksom. Med nålar på en karta i 35 år nu snart. Så att det är ju liksom... Man plockade svamp på hösten. Nej, men det finns. Det finns. Ja, men... Det gäller att vara först ute. Ja. Jaha. Ja.
Så när vi är programsvamp, då är det det Per har lämnat att intressera av. Det är de här små grejerna som jag liksom har lämnat kvar, som har liksom vuxit till sig lite grann. Så. Det vore kul om du och jag bytte liv för en helg, Per. Du sticker till Ibiza och hänger med amerikansk olof på. Ja. Och jag drar till Värmland och plockar svamp. Ja. Undrar vem som hade lyckats bäst? Jag tror ingen av oss hade överlevt. Nej, verkligen. Du hade liksom svalt ihjäl i skogen. Och jag hade liksom... Ja, jag vet inte. Och bara. Ja. Jag hade också käkat svamp på Ibiza. Ja, precis. Ja. Helt andra svampar. Ja, det hade jag nog faktiskt. Det, mm. Men det jag skulle komma in på i alla fall, för att förra gången du var med, ja, då pratade vi om Oppenheimer. Precis, precis. Har du sett Oppenheimer? Nej, men den står på att göra listan. Det finns ingen biograf där jag är, liksom. Så att det finns, nu är jag tillbaka i civilisationen där det finns olika former av biografer. Så det finns på att göra listan den här veckan. Ja, mm. Inte Barbie heller. Nej. Det är helt sjukt, det är ingen som har sett de här filmerna när vi liksom snackade upp dem så mycket förra jag vet, man vill också, jag har sett så mycket på Twitter folk som skriver till sig, jag önskar att jag inte hade, eller jag önskar att jag kunde gå och se Oppenheim för första gången. Ja. Och jag vill liksom dra ut lite på den känslan så länge det går. Mm. Men ja, några dagar till. Ja, några dagar till. Ja, men då, ingen av er har sett dem heller va? Ska vara Barbie-fest ikväll. Oj, är det sant? Har du rosa kläder? Ja. Vad ingår mer i en Barbie-fest? Jag tror att man ska vara liksom plus en och låta sin, alltså ens bättre hälft leva ut. Just det, och så har man inget kön heller, utan det är bara så. Det har jag redan löst. Så det var därför jag blev utvald 7 år. Det kommer passa perfekt på en fest om 7 år. Det är bara du. Varför just Robin? Han har inget kön. Han är kobent på det där perfekta sättet. Hur vill du att vi tilltalar dig nu för det där, Robin? Jag får se imorgon om det är... Robin är det enda som har pronomenet inget. Det är bara ett tre mellanslag. Ja. Ja. Jag vet gärna att ni säger... Okay, man är bara tyst i tre sekunder. Ja. Oh, wow. Ja, men det låter roligt. Mm. Jag återkommer med en bild. Jag är inte här. Får ni se. Det vill vi gärna ha. Mm. Det är inte bara det vi ska göra idag. Vi skulle nu ungefär ringt upp Per Lagerström. Tyvärr har han hamnat lite jox där nere. Mm-hmm. I klassisk jox i Australien. Mycket sånt där nere. Vi får se om han dyker upp. Annars så får vi ta honom längre fram. Mm. Det är alltid lika trevligt att prata med Per, tycker jag. Verkligen. Men vi har en massa annat att prata om också. Det är ju... Vi ska ringa upp en Dobb-favorit, en 08-fotboll-profil i John Holmström, Bayern Jompa. För det är ju så att Hammarby ska ju spela kval till Conference League mot Twente. I den alltså, holländska staden med lite oklara namnet Enschede. Ja, vi säger Enschede. Ja, ja. Det är roligare att säga. Ja, det är roligare att säga Enschede. Ja. Kommer Twente från det? Ja. Jaha. Det blev jag fattade inte att det var en stad i Holland först. Jag tänkte bara att det var en massa hammarbyare som skämtade att de skulle till Enschede. Men nu förstår jag allting. Finns det en koppling? Jag försökte kolla upp det här igår. York, Hittade tyvärr ingen koppling. Gjorde mig lite ledsen. Men det här är ju ultimata beviset på att holländska bara är så här, svenska med lite mer högre promille. Just det. Verkligen. Och bara lagt till lite så här... Det här var roligt. Jag skulle ha kollat upp det här, vem som var först. För det var väldigt bra... Det hade stärkt din tes om Enschede var liksom väldigt mycket äldre än Enschede. Ja, exakt. Ja. Men det är det. Alltså det är gamla Birka. Ja, det är liksom, det är klart. Birkabältet. Ja. I alla fall, det som har hänt inför den matchen i alla fall, att borgmästaren i Enschede. Också kul att de har viceborgmästare var det. Viceborgmästare till och med. Ja. Vad är borgmästare? Vad säger du? Vad är en borgmästare egentligen? Alltså, chefen. Ja, men det är liksom... Det är någon som har guldnyckeln som går ut till alla stans. Men är politiskt partiknutet? Ja, men det brukar det vara. Så man byter borgmästare varje val då. Så det känns som att det är en livsposition, men det är det inte. Nej. Antar inte. Det är inte landshövding, tänker jag inte. Utan det är väl just det. Typ kommunstyrelseordförande. Mm. Min referens men är ju lite mäktigare namn. Richard Scares äventyrsvärld. Och där är det ju alltid vårdsvinet. Det blir ju aldrig omvald. Nej, precis. Fan vad deppigt. Så Enschedes, vad var det? Borgmästare. Vice borgmästare. Någonting. Har portat Hammarbyarna. Ja. Från stadskärnan i 2 dygn.
Jag tror du skulle säga han är vårt svinet. Ja, det, men det är han ju verkligen. Alltså den här typen av grejer. Det görs ju ganska ofta i Frankrike. Kopplat till fotbollssupportrar. Alltså varje Europasäsong. Så fort det är liksom en Europa League eller Champions League match. Så känns det som att ja, men det Lyon eller Nice eller Marseille, de portar liksom supportrarna som ska komma. Och det förväntar man sig kanske från Frankrike, för Frankrike är ett dåligt land. Mm. Man förväntar sig inte det här från liksom... Enskede! Ja, exakt. Fina Enskede. Men det är konstigt. Vi är med i EU. Det ska vara liksom fri rörlighet för alla förutom fotbollssupportrar. Ja, precis. Väldigt konstigt. Mm. Det här var ju lite på tapeten när... Det var dödsfallet i Helsingborg för 7 år sedan. Ja. 10 år sedan kanske. Det kanske är... 9. Ja. Men det slogs ju ner ganska fort. Nej, men det här är ju inte... Så här kan vi inte ha det i ett demokratiskt land. Nej. Det är liksom... Men det kan man ha... Så kan man göra i NGD tydligen. Ja, exakt. Nej, auktoritära fasoner. Ja. Även ska... om Malmös ordförande också öppnat för det. Just det. Ja. Mm. Pratade vi om igår faktiskt. Väldigt... just det här med att... Vi tar tillbaka det här med kollektiv bestraffning och lite sånt där som vi har testat på i svensk fotboll. Ja. Mm. Ja. Nej, det är... Oh, jag blir så trött på det där. Det blir liksom... Det är inte så det ska vara i en demokrati. Det ska handla om att... Det går emot liksom, grundprincipen i demokrati. Du får vara vem du vill, vart du vill, när du vill. Och sen så har vi ett liksom... Sen så har samhället ett våldsmonopol för att garantera det. Men inte när det gäller fotbollssportare. Mm. Det är liksom... Ja, känslan är att John... håller med dig på den här punkten. Kul om han inte hade tyckt. Ja, verkligen. Nej, helt. Skönt att slippa en CD. Mycket trevligare att ladda upp i Vitesse. Ja. Ja. Men de får gå på matchen. De får gå på matchen. Men som jag förstår det är någon slags... De ska ju liksom slussas till matchen på något sätt. Och sen slussas därifrån. Det är liksom från och med klockan 10 idag till klockan 10 på fredag ska, får Hammarbyen inte vistas i stadskärnan på något sätt. Mm. Ja. Det ska gå till... Ja, vi får fråga John det, helt enkelt. Ja. Senare när han är med. Sen ska vi också ringa Jakob Bergström. Kul. Hela allsvenskans Jakob Bergström. Mm. Ja. Som är... han har haft ett tufft halvår i Djurgården. Sen flyttar därifrån. Hem till Mjällby. Mm. Sölvesborg. Och då blir det succé direkt. Han avgjorde ju borta mot Sirius här i förrgår. Precis. Och nu möter han ju Djurgården på söndag. Och det, man vet hur det kommer sluta. Ja, exakt. Det blir ett Jakob Bergström-mål. Ja. Och ett firande. Ja. Mm. Men stort av honom att liksom så snabbt liksom, vad ska man säga, lite svälja stoltheten och göra det rätta. Så alla kan göra fel beslut, men att korrigera fel beslut är inte alla som kan göra. Nej, precis. Så det hedrar honom. Det hedrar honom. Ja. Vi får hedra honom när vi har med honom sen också. Mm. Så här, Fabian Ahlstrand brukar ju sitta här. Han har ju gjort... vad han har kallat en grand slam 2 veckor i rad eller någonting sånt. Att han har suttit med varje avsnitt. Det är skönt att han inte får en till här nu. Ja, verkligen. Alltså under en vecka. Mm. Just det, ja. Han är inte med idag, som ni ser. Men han hade ett krav på mig den här dagen. Han har skrivit till mig 3 gånger om den här grejen. Det här måste vara med i programmet. Och det är då tydligen att Mick Jagger fyller 80 idag. Just det. Stort. Jättestort. Har ni någon relation till Mick Jagger överhuvudtaget? Han är Arsenal-supporter. Är han det? Ja. Så att vi låtsas inte om honom. Nej. Det jag kommer ifrån. Nej, jag förstår det. Ja. Han har väl den här förbannelsen över sig? Jag tror du skulle säga, han har väl det här bandet. Skådis. Hittade han en gammal bild på honom i någon slags dansk overall. Som piggade upp lite grann. Ja. En angiala frilla. Ja, verkligen. Fina hummels... Jag tycker om dem. Jag är svag för de där hummelsränderna. Mm. Eller vad det är, pilarna. Du skulle säga någonting. Ja, men visst, han går ju på stora fotbollsmatcher. Mm, och han har väl alltid när han har suttit och hejat på sitt England. Mm. Fram tills att, för han var ju då på EM-finalen då, när England vann. Mm. Och då bröts den, tror jag. Fram till dess, när han har varit på plats, så tror jag att England alltid har förlorat. Mm. Alltså när... damerna. Precis. Ja. Mm. Där var han på plats och då vann England, så då bröt förbannelsen. Men annars har det varit så här, fuck, han är på plats. Mm. Så i England så tror jag att det har varit en grej att när han är på läktaren, då vet vi att det kommer gå åt helvete. Och det är lite som att jag kan inte kolla på fotboll om min mamma där hemma kommer in i tv-rummet, för det är alltid otur. Hejsan. Ja, alltså det har varit så ända sedan jag var liten liksom. Ja.
Och ni vet, den åldern man inte är så trevlig som man skriker, gå ut! Alltså typ det är liksom, han är liksom hela Englands min mamma typ, eller vadå? Men är din mamma så, för det sa min mamma också att så här, eller hon är, att hon kommer in liksom i när man, om man kollar på fotboll. Så hon kollar på och ställer fotboll. Frågor. Jag ställer frågor men också är överdrivet positiv till hela tiden att så här, men det här kommer lösa sig på ett sätt som man verkligen inte vill höra. Mm. Att så här, nu jinxar du det här. Ligger ju under med 1-0. Ja. Du ser ju att det inte går så bra. Mm. Så hon vill liksom vara väl. Och så sitter jag där och är bara förbannad på att så här, om du hade sagt att det skulle gått dåligt, då hade vi vänt den här matchen. Man är inte sitt bästa där. Det är verkligen när man har klagat din morsa för att vara ansvarig för Sverige och ut i kvartsfinalen. Men jag tror att vår ordförande Rickard Berkling hade skickat hem sin fru i någon halvlek, jag tror det var kanske mot typ så, mot Mjällby eller någonting för att vi låg under. Mm. Och han var så, ja, men hon ger otur så att han skickade hem sin fru från Gamla Ullevi. Noll spelförståelse. Så jag tror att det är ganska många som har liksom någon sån form av relation till, till en person man inte vill ha med sig på läktaren. Men är det en man som inte har pronomet? Nej, exakt. Men varför är det så med artister? Och alltså det känns som att det är en genomgående trend med artister som jinxar i fotbollsvärlden. Drake är väl också en stor jinxare? Mm, han har väl den här grejen att han bettar så 3 miljarder kronor på ett spel. Och sen så blir det aldrig så som han... Du vet, han går in på en spelsida. Och så säger han så här, aha, det är 75 gånger pengarna på att ta hit och ta hem VM. Det låter som ett bra bet. Ja. Och så blir det inte så. Och så blir det inte så. Jävla otur. Ja. Men undrar också, för visst är det väl som de går in och bettar jättemycket på någonting så påverkar det väl också oddset. Ja, precis. Undrar om man har dragit med sig ganska många andra på såna här grejer då? I fallet, ja. Mm. Ja, just det. Vad är det som har hänt med Haiti? De är tydligen jättebra nu. Nej, det är bara Drake är full. Igen. Ja, nej. Brasklappar för det i framtiden när vi har med myggan. Att så här, varför är det så lågt odds på det? Drake. Tack myggan. Men på tal om kändisar på plats, det var ju många som hånade. Eller på Messis premiär där, då var det ju folk på plats. Det var väl då... fan, vilka var det som var där? Det var Kim Kardashian, Speed, Beckham såklart. Ja. DJ Khaled, jag vet inte om du såg nu. DJ Khaleds son var ju maskot, Messis maskot nu DJ igår. DJ Khaled? Khaled. Ja, Khaled. Ja, såklart. Ja. Just det. Men hånade folk, för de hade ju då såklart en Zlatan-cam på det där kändislustret då. Just det. För att se hur de reagerade. Ja. Och å ena sidan så vill jag klandra Kim Kardashian för att hon inte... För det var ju frispark. De hade ju alltid i världen att reagera. Ja. Men det var många månader då för att hon inte såg att det blev mål. Nej. Men hon är där som mamma, det är hennes barn som är intresserade. Att håna någon som inte är intresserad, att inte vara intresserad för att den tar sitt barn på någonting som den är intresserad. Då är vi rätt fittiga tycker jag. Hon är ju inte intresserad, vad ska hon göra? Undrar om hennes barn har samma relation som jag till min mamma. Och nej, när hon är med, får det gå då. Så jobbigt att Kim Kardashians barn säger ut, så måste hon gå 9 mil. Ja, den är okay. Trist alltså. Ja, det är kul. Det tycker jag är väldigt roligt att kolla på. Just de där kändisarna som går på match också för typ så här första gången. Alltså, deras reaktioner. Jag tänkte att vi ska stanna till vid en grej, som att du var inne på Arsenal och du är ju Tottenham-supporter. Ja. Nu börjar det faktiskt röra på sig ordentligt kring en viss Harry Kane. Det gör det faktiskt. Så jag måste ju ändå passa på att fråga hur det känns. För nu pekar ju väldigt mycket på att Harry Kane går till Bayern München, till din stora sorg också. Mm. Exakt. Nej, men jag har väl alltid trott att så här, jag har svårt att se att han skulle gå någonstans där i sommaren, just för att jag kan inte se mig liksom Bayern München gå med på de villkor som skulle krävas. Nej. Nu verkar det ju som att man är ganska nära där. Så nu är det vänt helt. Jag är väl 90% säker, om inte 95% säker på att Harry Kane inte kommer spela en tävlingsmatch för Tottenham. Mm. Och det känns... Det är klart att jag måste säga alla de här sakerna, som att det är klart att han är liksom bästa spelaren i laget. Han är ju världens bästa nia. Eller i alla fall där kring. Och det är klart att Tottenham väl egentligen blir ett sämre lag med dem. Men min känsla, initiala känsla ändå, ganska positiv. Just för att säga, det är ganska skönt att dra av det plåstret. Mm. Och nu har vi en tränare som
spelar en form av spel som är väldigt attraktivt och väldigt mycket går tillbaka till Tottenhams DNA, men där Harry Kane i sig kanske inte passar in så bra. Och att då dra det här plåstret gör att man liksom kan ge det här nystarten en chans. Mm. Även fast det såklart är liksom, en stor förlust att tappa den största spelaren i klubbens historia. Mm. Samtidigt tycker jag att det är väldigt konstigt av mig att göra det här bytet. Att säga, jag trodde att rekordet betydde mer för dem. Men å andra sidan, men det finns fortfarande läge för dem att göra två år där och komma tillbaka till ligan och slå rekordet. Det är ju bara cirka 40 mål. Mm. Men det här öppnar ju upp ett ganska givet långtidsspel. Just också. Det. Ja, men vi kan kika på det. Vi kallar det för Harry Kane jinxen som är given. Det är nämligen dubben på att Tottenham och Dortmund vinner respektive liga nästa år. Eller den här säsongen då. Känns ju självklart nu när Harry Kane går till Bayern för att till slut vinna sin första titel. Ja, men då vinner ju Tottenham Premier League och då vinner ju Dortmund ligan. Mm. Just nu är det 93,5 gånger pengarna på det. Ska jag stopp säga? Drake kommer in direkt. ska jag säga? Skriver Harry Kane på. Ja. Då blir de här oddsen ännu bättre. Mm. Tottenhams odds kommer att bli högre. Dortmunds odds kommer att bli högre. Jag skulle inte bli förvånad på om vi landar här om några veckor när Harry Kane skriver på en 120 någonting i odds. Så att här har vi, det borde egentligen vara pengarna tillbaka på det här spelet. Men istället får vi 120 gånger pengarna. Det är livsfarligt om Drake kliver in. Ja, och där får vi, så därför kan det vara bra att gå in tidigt och offra de här extra 27. Innan man hoppar på. Just. Så det här, jag kommer kliva på det här. Ganska snart. Lastar du hus och hem på det? Det gör jag inte. Men det är också det som är bra, för det behöver man inte för att liksom få bra avkastning här. Svampstuga i Värmland är heller inga jättestor. Det är inte lika mycket. Det sätter man en 10 här så blir det ju en herrgård. Men hade det känts om Tottenham, alltså jag förstår att det skulle kännas bra, men om Tottenham skulle vinna Premier League och inte göra det med Harry Kane, hade inte det känts konstigt? Nej, det blir ju på något sätt finare. För då kan man alltid skylla på att men det var han som var problemet hela tiden. Nu börjar storhetstiden. Tottenhams stormaktstid börjar nu. Det rekommenderar jag. Det är såklart, det är den största spelaren i Tottenhams historia som försvinner. Man ska ju inte förringa det på det något sätt. Men det är väl lite det Zlatan effekten. Zlatan är såklart Sveriges bästa spelare, men han stack så gav det ju det nya möjligheter för kollektivet. Och Sverige blev ju bättre. Mm. Jag tror lite samma sak på Tottenham. Samtidigt bra också att nu har en hyfsat okänd tränare. Man blir av med sin största tränare. Det är ganska lite press på Tottenham den här säsongen. Att det är ingen som kommer kräva att Tottenham kommer ens topp 6 den här säsongen. Och att ha liksom den formen av liksom, ja, frihet från den typen av press. Samtidigt som man har en tränare som spelar det sättet som fansen vill. Det kan bli ganska bra stämning kring Tottenham. Även om det inte blir 17 gånger pengarna vinster. Du har också sagt att du har hängt med nu på första säsongen och sett Tottenhams matcher. Du har också sagt att du var ju överlycklig när du såg deras första match på första säsongen och sa att det här kommer bli hur bra som helst. Ja. Man litar på en supportare som baserar jättemycket på att de sätter första säsongsmatch. Vi har sett en spel. Ja. Den andra blir inställd på grund av regn. Jag skulle säga, jag menar inte att det kan bli hur bra som helst. Ja. Tottenham kommer bli sönderkont den här säsongen. Men det blir hur roligt som helst. Just det. Så det är liksom det. Vi kommer komma 8, men det kommer vara svinkul. Mm. Men kommer ni plugga in en ersättare? Ja, absolut. Jag skulle säga att de som är mest troliga är väl en Kolomani från Frankfurt. Mm. Är väl mest troliga. Sen finns väl Vlahovic där i liksom någon form av kuliss också. Men Kolomani är ju en spelare som absolut skulle passa in i det spelsystemet. Så vi håller tummarna där. Hur skulle du reagera om Robin, om Harry Kane gick till Bayern München? Ditt supportskap till Dortmund? Jag tror inte att det kommer hända. Och det är inte för att jag är desillusionerad, utan för att jag tycker att de senaste årens stora anfallsstjärnor bråkar sig bort säsong efter säsong utan att bråka sig bort. Mm. Är någonting som man... Alltså, jag är så trött på Mbappé och hans försök att få mot att han ska gå varenda fönster. Och samma med Neymar. Jag och mina kompisar har så här. Det är inga pengar inblandat. Vi gissar bara så här. Och vad som kommer hända. Hur ser det ut under championatifinalen? Var spelar Mbappé? Var spelar Neymar? Var spelar Ronaldo? Och sånt där. Mm. Och då är det alltid ett läge där de håller på och har skrivit något jävla brev. Eller har sagt till sina chefer att nu drar jag. Och så gör de aldrig det.
Och jag vet inte vad du baserar på att han kommer att gå. Men jag har inte sett någonting som har övertygat mig i alla fall. Att de där kikar på hus. Ja, det vill bara göra så ser det ut som att det är mer allvar så får han mer lön i sin nuvarande klubb. Skicka du tänker att det är sätt att förhandla upp lönen liksom? Men om det eller funkar. Eller på bättre position i klubben. Eller? Om det gör att jag får reda på att hans fru är där och kollar på hus. Så att de säger fuck, hans fru är där och kollar på hus. Då är det jättebillig och jättebra grej att göra. Mm. Så att det skulle det väl kunna vara. Mm. Men kul spel i alla fall. Ja, mm. Och som sagt, va, har man lite is i magen, kan vänta lite så går de där upp. Så sätter man bara en liten tia, kan vara roligt för att liksom få en det räcker inte bara till en lunch utan kanske en utekväll. Ja, precis. En utekväll i Värmland. I Värmland. Nej, men vill inte göra det. Ja. Vart går man då? Ja, men då går man ut i skogen och så och så man med sig inte. Det är en utekväll på riktigt alltså. Ja. I liksom bokstavligt. Det är så vi jobbar. En kompis granne var det då i alla fall. Nu vet jag inte om de har den relationen. Är ju sen barnsben Norrköping och Leicester supporter. Var sen barnsben bettat på att de ska vinna Allsvenskan och Premier League. Ja, jag tänkte en gång när det sitter. Liksom. Ja, det gjorde ju det. Var det samma år? Ja, alltså det var ju överlappande liksom. Ja. Jaha, då, ja. 2015. Ja, jag kan inte åren så bra, men... Ja, kommer du ihåg oddsen? Nej, det kanske kan vi kolla upp i efterhand. Ja. Men, och det var väl också någon 10 eller något sånt där. Ja. Men det måste ju vara... Var ju personen, vilken guldfest. Ja, vilken jävla fest alltså. Vad är ju personen idag i så fall? Sultan i Brunei. Man vill se den här... Ja. Men vi ser den där Aftonbladet-tecken. Han bettade 10 kronor på att Leicester och Norrköping skulle vinna. Det här gör han idag. Ja, verkligen. Ja, precis. Prata med oss. Det är som Maggie Maker som typ så jobbar på posten idag. Ja. Den där YouTube-dokumentären. Men vi ser samma. Nej, det var 15 000 spänn och de är såklart slut. Slut på dokumentär. Vad gjorde du för pengarna? Då vill man veta liksom utgången typ minut för minut. Ja, verkligen, för verkligen. För att höra dem hur de spenderar. En Zlatan-camp på den kvällen. Oddsen på Leicester var 5 000 gånger pengarna på Leicester. Ja, enligt. Men det måste väl vara olika bolag? Alla kan väl inte erbjuda så mycket? Nej. Men sen så också, då ska man lägga in Norrköping på det också. Ja. Vilka är multipel om den. Mm. Så att det är, ja. Det låter som att det blev en bra utgång. Hoppas det. Ja. Jag vet, det jag sa nu är det jag har förstått. Det jag vet. Så jag vet inte odds, jag vet inte fester, jag vet inte om personen överlevde natten. Hoppas det. Ja. Då blir det ingen sån artikel, det gör han idag. Det gör han idag. Eller bara en bild på liksom gratis. Det gjorde han då. Det hade han gjort idag om han inte hade lagt spelet. Konstig artikel. Dubbel plus låst. Någon sån här människa som jobbar med så här tarotkort eller någonting som får liksom förut på. Vad hade han gjort om han inte dog på den här utskallen? Sida berätt. Det hade jag betalat. Ja, verkligen. Ja, verkligen. Ja, det var så, kul odds i alla fall. Och vi måste ju säga då såklart att odds är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino. Mm. AB, ålderskänns 18 år, stödlinjen.se finns till hands. Ja, vi ska väl ha John på väg in. Jag tror inte att vi har riktigt honom än. Men jag tänker att vi kanske kan röra vid det som du var snudda lite vid. Eller har vi John med oss? Vi har John med oss. Ja, det var in John. Det gör vi som så. Jag fick också här till mig en tittare. Apropå det här med en KD och en skede. Var det någon som snabbt googlade fram att NKD grundades 1813 och ja, men då är det långt efter Enskede 1926 tyvärr. Jaha. Okej, okay, så själva namnet okej. Okay. Mm. Så att, men jag tycker att vi men jag skulle säga att innan vårt Enskede grundades på 1930-tal så var det inofficiellt grundat 200 år innan. Ja, precis. Så att vi vann den. Jag tycker vi spikade. Ja. Men så här, vi hade vi med oss John. Vi kan få upp honom på skärmen också så att vi kan se honom. Men vi är så här, vi var inne på det. Det är ju imorgon så ställs Hammarby mot nederländska Twente i kvalet till Conference League. Runt 1500 Hammarsupportrar beräknas åka till Enskede eller Enskede. För att se matchen. Men festen har ju stött på lite problem då. För att det är ju nämligen så att Hammarbyarna inte får besöka stadskärnan från klockan 10 idag till klockan 10 på fredag.
Beslutet att porta bajarna från stadskärnan har tagits av säkerhetsskäl i samråd med landstadens borgmästare, åklagarmyndigheten och polisen. Och då säger då den vice borgmästaren Nils Vanderberg i ett uttalande att för alla säkerhet kommer stadskärnan inte att vara tillgänglig för supportrar till den svenska klubben och andra klubbar än FC Twente för att förhindra konfrontationer mellan supportrar. Och en person som då ska till NCD för att heja fram sitt Hammarby är ju dobbfavoriten och 08 fotbollprofilen John Holmström. Så vi är glada att ha med dig här idag och prata om det här som har inträffat. Så god morgon och välkommen till Fotbollsmorgon. Nej, men god morgon. God morgon. Hur är det med dig idag? Du ska resa till NCD i kväll, va? Om jag inte minns helt fel. Ja, men precis. Spelar in 08 på dagen och sen går vi flyget vid 7 någonting via Düsseldorf och sådär. Mm. Så att, det ska bli otroligt kul att ut och resa i Europa igen. Ja, men du, den här, det var väl inte kanske riktigt, vi pratade lite grann om det här tidigare i programmet. Det är väl inte riktigt den här starten på Europa-äventyret som supporter som man kanske hade hoppats på. Hur reagerade du när du nåddes av det här att Hammarby-supporterna har portat från stadskärnan? Ja, man var ju tvungen att klicka vidare för att se om det verkligen var sant. Det lät så absurt att de kan ta sådana beslut på lokal nivå. Att nu, det lät som att de skulle bygga en jävla skyttegrav runt hela den där lilla byn. Liksom. Men, ja, men det verkar ju stämma och man får ta sådana lokala beslut i Holland tydligen. Och, ja, först skakar vi bara på huvudet. Men sen, som jag förstått det, så bygger det ju på att de förra året hade jätteproblem med när Fiorentina kom på besök. Mm. Det var tydligen rätt stökigt in i stan, som jag förstår. Det man kan se på Google Maps är att det verkar vara en väldigt mysig liten by det där. Det är gamla kyrkor och grejer och sånt. Så att de fick väl lite kalla fötter när de, av någon anledning. Jag vet inte vad Hammarby för rykte där ute i Europa. Och så, men, så att man har smackat på den här texten som låter väldigt krigisk. Och det är kul att de även också så här safe med att säga att inga andra lag än Twente, så att inga Ajax skulle få för sig att de får komma och stöka eller någonting, jag vet inte. Vi väntar ju fortfarande. Hammarby har ju, och Bayern fans har ju, håller på att skapa en dialog med dem där nere, så vi väntar fortfarande på fler besked. Men jag tror inte att det här betyder mer än att går jag och mina polare runt, så länge vi inte går runt med Hammarbyhalsdukar och skrålar och sjunger ramser där, så tror jag att vi kommer vara rätt välkomna ändå. Det pågår alltså någon typ av musikfestival i stan den här kvällen. Varje torsdag på sommaren så har de live musik hela kvällen. Så att det är inte som att det kommer stå liksom murar och poliser och vänta. Men beter vi oss och visar inga färger, så tror jag att det inte kommer vara något som helst problem. Det är min känsla i alla fall. Det kommer gå att dricka bärs ändå. Ja, holländarna kan dricka bärs, det vet vi. Det finns massor med uteställen där. Så att jag tror inte det kommer vara något problem så länge man beter sig. Liksom. Men de, som jag fattar det, säger att de fick kalla fötter efter förra året. Så att de bråken som var där. Sen är det lite, det som också krånglar till det är att nu har de skapat en fanzone där supporten ska kunna vara. Där också ska, eller det är lite oklart, men det ska ju serveras förmodligen alkohol alltid jag dricker där. Den, som jag fattade, öppnade den klockan 17 på matchdagen. Så att det är ju massor med folk som redan är på plats nu. Det kommer komma folk från imorgon bitti rasa in. Vad har de tänkt sig? Ska de sitta på ett fält då fram till klockan 17? För från klockan 2 idag så är folk inte välkomna. Den blir lite komplicerad, känns det som. Vi får väl se vad som händer när vi väl är på plats. Men ska ni inte behandla någon kranskommun som skit då? Alltså som motoffensiv och åka ut bara några tunnelbanestationer och bara visa, okej, då tar vi den här jäveln istället då. Det diskuteras i vissa grupper, kan jag säga. Det ligger, det finns en by precis bredvid, hur kommer jag att den hette, någonting på He. Eller H. Hårsta. Där. Hårsta. Skedemora. Där väldigt många bokar hotell, eftersom hotellerna i Enskede tog slut väldigt fort. Det är ju en väldigt liten by. Så att det fanns liksom inga hotell. Så det är väldigt många som kommer bo där. Så jag kan tänka mig att det är stor risk att det blir ett mer Bayernfest i den hålan istället. Det är nästan lika nära. Arenan ligger lite mitt emellan de här två byarna, kan man säga. Så att jag gissar att det blir något sånt faktiskt. Alltså jag såg också på, det spreds lite, folk har skrivit på Twitter och det spreds någon mejlkonversation också. Att det verkar som att det finns ändå liksom
vissa bar- och restaurangägare i det här området som har bjudit in vissa Hammarbyare att ladda upp på deras ställen ändå. Så det verkar ju inte som att det är alla i den här byn som delar den här förskräckliga bilden om Hammarby och Hammarby-supporterna direkt. Nej, precis. Det verkar så. Och jag tror att det här via holländska Hammarby-supporter och sådana som bor i Sverige. Så där. Det har kommit inbjudan till ett ställe som ska ligga 20 minuter därifrån. Även då en inbjudan att de talar om att de kommer visa matchen. För det är ju ett gäng supportrar som åker ner som inte har biljett. Mm. Det tråkiga är att det är väldigt många, jag har sett jättemycket kommentarer från sällskap som mellan 2-6 personer som har bokat resa. Och så var det bara 2, 3 eller 4 av dem som fick biljetter till matchen. Mm. Självklart kommer ju liksom det, alla åka med, men det kommer vara rätt många som inte har biljetter till matchen. Men då kan man ju då åka till det här stället som vi är inbjudna till. De har massor med tv-apparater och biljardbord och öl har de skrivit och sådär. Så att de flesta kommer nog kunna se fotbollen åtminstone på någon plats. Mm. För det var ju den här viceborgmästaren som hade uttalat sig tidigare. Sen hade... Som hade ett väldigt holländskt namn. Ja, verkligen. Säga. Det... Näst kändes en Nils van der. Ja, precis. Men det är också den här borgmästaren i staden som också uttalar sig kring det. Och det här är ju nästan ännu mer holländskt då. Han heter Rolof Blecker. Ja. Det är för bra för att vara sant. Ja, men han... Som en skurk i en Beck-film. Exakt. Verkligen. Nej, men han har ju också uttalat sig i en lokal press där om att vi har insett att det inte är en trevlig svensk klubb. Så man börjar ju inse liksom vad det är ni har gjort för att reta upp de här borgmästarna i den här lilla byn egentligen. Ja, precis. För det är den första som han kläckte ur sig. Då stod det också någonting sånt här att någonting om att vi inte skulle vara trevliga. Man bara sa, vad fan har ni fått det ifrån? Var det någon som fightades i Braga eller var det i Cork eller vad fan har vi för rykte där ute? Så att det här är jättekonstigt. Jag vet inte om de har fått det ifrån. Alltså det måste luskas vidare. Mm. Det känns jättekonstigt. Mm. Men du Oliver pratade om någon slussning här till match. Ja. Har du någon koll på hur det kommer gå till då? Någon tunnel under marken eller hur? Nej, men hur kommer eftersom att startscenen är avstängd, hur kommer liksom själva supporterna komma till matchen? Hur kommer den transporten se ut? De kommer bussa in eller kanske? Det enda jag hört hittills, informationen som har gått ut nu, det finns en parkeringsplats en bit därifrån som, där folk kan ställa sina bilar. Därifrån kommer det gå bussar direkt till arena fram och tillbaka. Och att den här fanzonen, den är ju, som jag fattade precis, bredvid arenan. Mm. Och det är dit de vill att alla vi ska ta oss. Och där kommer det bara bli insläppt med biljett dessutom. Så de här stackarna som har åkt ända ner och inte har biljett, de blir ju blåsta på allt liksom. Mm. De får åka till den här byn 20 minuter bort om de ska ha någonting. Det är det som jag hört hittills. Men som sagt, vi väntar fortfarande. Hammarby har ju gått ut med att de sitter i förhandlingar och det kommer komma med ännu mer detaljerad information. Mm. Men det där är så mycket jag vet hittills i alla fall. Vet du någonting om den här musikfestivalen annars som du kan ladda upp där istället? Alltså vi såg lite bilder på nätet, såg jättetrevligt ut. Ett stort jäkla torg, Ådermark där i Gamla stan mitt i Enskede. Ni kan ju tänka så här pittoresk holländsk by med ett stort torg. Och så ser man bilder fullt med folk och det är flera scener och liveband som uppträder hela kvällen. Så det ser ju faktiskt fantastiskt ut. Förutom den lilla detaljen att enligt väderrapporten så ska det regna hela torsdagen. Så att det... Vilken perfekt resa det här är. Jag hade inte ens tur med vädret. Perfect shitstorm alltså. Allt bara krasar. Men vad tror du det är för typ av musik? Tror du det är lite sånt holländskt dansband? Eller liksom lite... Vad tror du det är för musik? Jag kände inte igen något band. Nu är inte jag musikintresserad så att det är inte några stora band. Jag tror att det är mer lokala förmågor och sånt där. Men... Ja, det såg ju väldigt trevligt ut på bilderna. Det var blandad publik och sådär. Så jag skulle gissa på att det är lite blandat. Att hela familjen ska kunna gå alla möjliga åldrar och sådär. Det var den uppfattningen jag fick i alla fall av det man sett på nätet. Lite lokala förmågor som uppträdde kanske? Ja, men exakt. Det är synd att det inte är någon sån här trash metal-festival eller något. Det hade vi smygit in utan att någon jävla hade brytt sig. Smugglar innan halsduk. Ja, precis. Venga Boys i Nederländerna. Venga Boys. Men sportsligt då, hur kommer det här att gå?
herregud, hur mycket underdogs. Jag kan inte minnas när det var så här mycket underdogs senast. Alltså Malmö borta är alltid jobbigt, men det här är ju kubik. Så att jag har sagt, jag nämnde 08 förra veckan, att mitt hopp står ju till att det här blir på något sätt, så taggar vi till, för att nu vi vet att vi har ingenting att förlora liksom. Att det här, tänk att gå vidare mot Twente, få deras sidningspoäng i nästa omgång. Vilken jävla kick det kan bli för den här skitsäsongen som har varit hittills. Det är det jag hoppas på, men det, herregud, Twente förlorade inte match på hemmaplan. Mindre än 3-0 är ju en bragd av Hammarby. Mm-hmm. Men, i alla fall. Men jag lyssnade på Bayern-podden där Cifuentes var med, och han pratade om att det är ett lag som vill ha ganska mycket boll, är ganska aggressiva, vi spelar ganska rolig fotboll och sådär. Hur tänker du att Bayern någonstans borde ställa upp emot den taktiken? Bör ni köra liksom på ert spel, eller ska ni gå ut mer defensivt, eller vad tänker du? Ja, det är ju Bayern, så att vi skulle gå ut och försöka parkera någon buss eller sånt, det har aldrig funkat, det kommer aldrig funka i grönvita kläder liksom. Men för helvete, jag hoppas att vi är riktigt, riktigt smarta åtminstone. Det var ju faktiskt så, under Milo så var det ju, det var den smartaste, den mest cyniska fotbollen vi någonsin spelat. I nolla Maribor borta, kunde vi göra om någonting sånt så vore det ju fantastiskt. Och bara spela smart, inte backa hem totalt, för det kan vi inte. Men se till, vi vet vad de kommer gå för liksom. Lite som motståndarna alltid har gjort hemma på Söderstaden, att de vet att man måste stå emot en shitstorm mot Hammarby första 20 minuterna. Gör man det, då kan det bli frustration, då kan det bli liksom, då kan man växa in i matchen. Alltså, jag hoppas att Hammarby kan vara så pass smarta att vi tar lite rutin i laget kanske också från start, och verkligen, verkligen, det går inte att backa hem, men försök att vara smarta liksom, vara lite cyniska, och så som man ska göra i Europa för att ta poäng borta. Det är det jag hoppas på. Det är spännande. Väldigt spännande. Och du är ju med, som du var inne på, det är ju 08 fotboll senare där du kommer vara med också. Det ser man ju på Dobb TV, tycker att man ska kika in. Och så får vi väl se, lycka till, och hoppas att det löser sig allting med upp, ja, vad säger man, laddningen inför matchen. Kanske smyga förbi. Ja. En fråga till. Nej, kör. Du är här som representant för Hammarby, och jag förstår att ni ska böla över hur ni blir behandlade i Europa. Oss emellan. Du tycker väl bara att det här är kul, att ni blir behandlade som personer och gratta och blir runtbussade. Det är skitcoolt. Hellre det än att de inte tycker att ni är läskiga, eller hur? Ja, det skapar lite uppmärksamhet och blir lite ännu mer hås och sådär. Samtidigt så är jag mest bara förvånad. Man tänkte att vi kommer till Holland, ett av de stora fotbollsnationerna. Det här hade du förväntat mig om vi åkte i någon liten by i Slovenien någonstans som de aldrig har sett förut. Eller så. Jag är lite mer förvånad över att holländarna ställer till med sånt här rabalder liksom kring Hammarby. De har väl lite koll, känns det som, men tydligen inte. Får bevisa att de har rätt bara. Ja, kanske bara, ja. Det är bara ett stort skämt bara. Röja totalt. Ja, men vi får säga lycka till på i Holland, och så kanske vi hörs längre fram där efter matchen. Ja, men det gör vi. Ha det bra allihopa. Ha det bra. Samma. Hej. Man får ju verkligen önska om ett resultat i den här matchen. För vilken ångestresa annars, som det blir liksom. Man får inte vara i stan, man får inte dricka bärs. Det ösregnar, och så får man 5-0 i baken. Ja, okay. Så lyssnar på sån lokal nederländsk musik. Exakt. Hela dagen. Man hör ett Venga Boys coverband i bakgrunden, men får inte gå dit. Låt som en mardröm. Det är typ så, som när Blåvitt spelade borta i Halmstad, så åkte alla ner dagen innan för att hänga på Tullesand. Eftersom det var typ så, ja men vi skulle spela 2 juli, Tullesand hade liksom bar öppning 1 juli, det skulle vara liksom världens grej. Såklart jätteregnigt, men också livebandet Du och jag. Kan rekommendera alla att gå in på Spotify och lyssna på det här gänget. Okay. Det är väldigt kul att höra dem dra en cover på Lose Yourself. Vem? det var otroligt. Wow. Men det är en liten motsvarighet, liksom, lite holländska livebands cover rappare. Det var jättehärligt. Verkligen. Ja. Det är så man vill ladda upp inför en match, tänker jag. Holländsk rap. Kan det vara den sämsta rappen? Jag har aldrig hört holländsk rap. Men jag kan bara föreställa mig att det är den sämsta rappen. Svårt att använda så. De fräser ju mycket sådär. Ja. Just det. Flamländsk. Ja.
det här ljudet, om man ska göra det väldigt många gånger väldigt snabbt, så känns det att det sliter på någon del av munnen. Svårt ja. Att rimma också. Man, som holländsk rappare pensionerar man sig väldigt tidigt. Exakt. Stämbanden håller bara till 23. Det händer sen med de holländska rapparna. Ja. Just det, just det. Inga stämband kvar. De tidigaste pensionerna, det är ju gymnastik och holländska. Mitt pension är 9. Naturliga skäl. Ja, precis. Ja, vi ska tänk att vi ska ta ett litet break på några ungefär en minut eller sånt där. Sen ska vi efter det prata med Jakob Bergström och även prata lite andra headlines som har dykt upp under de senaste dygnen. Det låter bra. Absolut. Mm. Tar vi ett litet break så är vi alldeles strax tillbaka. Inga VM-matcher. Boka landslagets wake-up-service. Nu är vi tillbaka i fotbollsmorgon. Vi har Per och Robin i studion. Elsa har smugit iväg. Kommer väl tillbaka när som helst. Jag tänker att vi ska prata om det som har varit toppat sportsidorna de senaste 24 timmarna kanske. Något sånt där. Ja. Jag hann inte prata om det igår. Jag tänkte vi skulle prata om det lite grann. Men vi hann aldrig med det. Men det är ju såklart hela Mbappé-soppan. Mm. Det kom ju ett Fabrizio Romano-tweet som man ofta brukar prata om nu för tiden. Om ett rekordbud. Över 3 miljarder från Al Hilal. Från Saudi. Precis. Och det är bara för Mbappé. Sen har vi lönen där som är mer än dubbelt så mycket. Mm. Hur reagerar du på den här nyheten, Per? Dels är väl finns det jättemycket att säga om PSG:s hanterande utav dem. Men det här... Tidigare av de här stora värvningarna som har skett till Saudiarabien nu, så man har ju lite kunnat kanske säga från supporterhåll, kanske också från fotbollsklubben i Europa, kunna vifta bort det lite grann med att det är lite så här Kina 2.0, så som Kina var för ett par år sedan, där så här, ja, men det här är ett sätt för oss att bara så här skeppa bort lite spelare vi inte kan få så mycket betalt för annars. Nu, det här blir en ny milstolpe som verkligen förflyttar mittpunkten i fotbollsvärlden eller fotbollseuropa. Mm. Och de här summorna som du pratar, det här manifesterar verkligen vilka summor Saudiarabien är redo att lägga på det här, för att det här är ju enorma summor när du tänker på det här ur ett fotbollsperspektiv. Men för Saudiarabien är ju inte det här ett fotbollsprojekt i första hand, utan det är ju ett turistprojekt. Mm. Och Saudiarabien öppnade ju upp för liksom fri turism för 5-6 år sedan bara. Mm. Så att vi ska ju se det här som en lanseringskampanj för Saudiarabiens turist. De vill ju sno, de vill se på Dubai och se att vi ska sno utav den där kakan. Mm. Och medan den kakan är ganska stor, medan svensk turism omsätter 400 miljarder varje år, då är den här summan ganska liten i paritet när man ser som en lanseringskampanj. Jag tror Dubai omsätter ungefär halva den, och det är den kakan de vill ta av. Mm. Jag såg också nu att det var väl sportdepartementet i Saudiarabien gick ut och sa att man kommer ge ungefär, vad blir det här, 200 miljarder till de saudiska klubbarna för bara värvningar under de kommande åren här. Mm. Så att, och det här, nu blir det ett hot på riktigt för de europeiska storklubbarna. Och då kommer vi ganska snart behöva agera på det här hotet på samma sätt som PGA-touren agerar på LIV-touren. Så jag tror ju att det bästa sättet för dem att agera mot Saudi-hotet är ju att se till att Saudi-ligan lever under samma regler som de själva. Mm. Så att jag ser här bara som att det här kommer accelerera Saudi-ligans intåg under UEFA-flagg in i Champions League. Jag ser så här, det här kommer, skulle en Mbappé gå, ja, men då är det nog inte jättelångt bort där. Det gick väldigt fort med LIV-touren, ska ni komma ihåg. Det trodde man skulle ta 5-10 år. Det tog, vad var det, 2 år. Jag tror att med de här summorna så är det inte långt borta i fotbollsvärlden heller. Nej. Det var ju så att du pratade igår, att jag har alltid viftat bort alla de här värvningarna
inte för att de är över 30, utan för att det är ingen som bryr sig om hur det går sportsligt. Mm. Alltså det som när veckan går till MLS och sånt där, att folk, kidsen har en tröja, men det är ingen som sitter upp och kollar. Därför att man inte har någon relation till... Ingen vet ju vem som vann saudiska ligan förra året fast Ronaldo var där. Mm. Jag tror inte det är så intressant. Men skulle de ge sig in och få... Hade jag tipsat om hur man sportwashar, så är det ju att göra allt man kan för att komma in i Champions League i så fall. Mm. För då får man ju en relation till dem som europeisk tv-tittare. Mm. Och då tror jag att det blir en helt annan spelplan. Då går det inte att ta bort längre. Nej, absolut inte. Och också så här, det här också... Jag tror att många... av de som sitter på mandaten på de här stora klubbarna. Nu kommer ju kanske inte UEFA vilja det. Mm. Men alltså, det är inte som att Saudi-lagen skulle motsätta sig en superliga. Det de får ingå i heller. Så att jag menar, på ett eller annat sätt kommer de med de här pengarna inkorporeras i den europeiska toppfotbollen ganska snart. Rent geografiskt är det inga problem. Israel är med. Nej, så att... För nu är det så här, blir Mbappé, det såg man ju verkligen inte komma. Nej. Om det skulle bli. Det är världens bästa fotbollsspelare. Han är 23, 24. Det är också så att så här, nu vet jag inte om han kommer gå. Men så här, när man tittar på det, det finns ju ingen anledning till att han skulle tacka nej. Nej, precis. Det är ju, om man ska berätta bakgrunden, så är ju att han har ett år kvar i PSG. Där har det ju skurit sig alltså rejält. Han har inte fått följa med på... deras försångs... Det är lite stelt på arbetsplatsen. Det är lite stelt på arbetsplatsen, ja. Kan man säga. Svårt att veta vad man ska heja på där. Ja, verkligen. Ja, exakt. Verkligen. Nej, Satan och Satan bråkar. Verkligen. Ja, precis. Ja, finns det ett sätt för båda att förlora, så vill man ju ha det. Ja. Ingen ska gå ifrån den liksom striden nöjd. Nej. Båda nej. Ska känna att de har sånt. Men det är väl att han stannar och är bänkad hela året. Ja. Visst var det alternativet att han... Ja. Ja, han har väl också något sånt här... Alltså PSG vill bli av med honom. Och de är väl övertygade om att Real Madrid i princip är överens med honom när kontraktet går ut. Mm-hmm. Det har redan tagits någon slags kontakt. Även om, jag vet inte om man får det, men det är väl snackat om det. PSG hotar ju med att om han inte rör på sig Mbappé så kommer han... Ja, men få sitta på bänk i resten av den här säsongen då. Det är väl lose-lose-situationen som vi hoppas på i så fall. Ja, och verkligen. Då får ju Mbappé inte spela. Han får också någon slags lojalitetsbonus. Var just det, den jäkeln. Ja, då blir han lite vinnare ändå. Där. Ja, exakt. Ja. Så det är där du... Tyvärr, jo, men han kommer vara stel. Alltså du vet, om han kan spela fotboll på ett år. Det gynnar ju inte honom. Nej, men att han får någon form av sittsår. Ja, exakt. Eller ännu bättre, han typ så får spela med U21 eller någonting. Ja, just det. Det hade jag nog haft någonting. Förnedringen. Ja. Med sin bror, va? Just det. Ethan. Ja. Som lägger upp så här best off-klipp på sig själv när han slår en hörna som inte resulterar i mål. Alltså... Var inte kung alltså. Jag älskar spelare som lägger upp dåliga highlight-klipp. Fy fan vilka kungar. Man vill bara sitta ner med honom och säga så här: ha inte så stor press på dig själv. Nej. Alltså, tänk bort din storebror. Ja. Du är värd lika mycket ändå. Lägg inte upp de här klippen. Det är inte bra för dig själv. Ja. Eller jag gärna det, för det är kul för alla andra. Ja. Mer vill du ha. Ja. Det var liksom när... Man ska sitta ner med honom och säga, så bra klipp. Ja. Lägg upp det till. Ja. Och vilka redigeringar du har gjort. Vilken otrolig musik. Ja. Är det holländsk cover? Holländska du och jag. Kan någon fixa ett sånt klipp? Ja. Det vill jag ha. Lose yourself. Jag tror faktiskt att det finns ett klipp på Fabian Ahlstrand som har gjort exakt den här grejen. Alltså lägger ut ett klipp på sina highlights. Då får man leta upp om man vill. Och det vill du, ja. Med My Heart Will Go On, va? Ja, just det, no. Det finns också. Det var visat upp här, va? Ja. Ja, exakt. Något sånt. Men det är kul, apropå det där, det är en kul grej. Alltså, det är lite som när Ronaldinhos son gick till Barcelona. Och det var så här, han just lever väldigt mycket på att han är Ronaldinhos son. Ja. Mm. Att det var också så här, nu kablas det ut bilder på när, kolla första träningen, Ronaldinhos son är här liksom. Ja. Han rörde knappt bollen liksom egentligen. Och alla var typ så här, det är fantastiskt, det kommer bli nya, wow, vilken grej. Man var verkligen lever på namnet. Hur gammal var Brooklyn Beckham när han gick till, han gick till Millwall eller något, när han kanske var ett. Ja. Alltså de signade honom när han inte kunde gå. Ja. Just det. Också en som lever på sitt namn igen. Ja, men, eller kanske om man ska vara snäll då, hoppet på att det också är biologi. Alltså det var ju mycket prat om att Agüeros son, att han kommer bli så bra för han är så bra gudfar. Det är ju en jävla dum grej med det. Då är jag bara... Det är det bästa man har hört. Ja.
Jag har också att Messi är någon... Messi är gudfar. Maradona är morfar. Ja. Mm. Men jag tänker att sådana spelare kanske också, alltså ofta sticker ut i akademierna. Att man ofta kanske plockar upp dem, inte bara på grund av deras föräldrar, utan för att man vet om vilka föräldrar de har. Och därmed också sitter man och kollar extra mycket på dem. Mm. Så det är som när du ser en match med någon som har liksom en frisyr som sticker ut. Mm. Typ när Jonathan Levi hade rosa hår. Liksom. Då sitter man och kollar extra mycket på det för att det drar ögonen till sig. Mm. Och då ser de extra bra ut. Men också, alltså, när man ser, då ser man allting de gör. Liksom. Ja, och, men också såhär, när Ronaldos son, när man kommer klippa honom. De kan ju bara, alltså, han kan ju bara ge dem 10 miljoner kronor. Hej, möt så här... Italiens sämsta lag, tack. Så att han får dribbla lite, så att han också har ett highlight. Var det så riktigt till när du fick möta FCZ? Och ändå forskade. Men det som är lite intressant, Romeo Beckham har ju skrivit på för en permanent ögon till Brentford. Och Brentford är väldigt kända för att det är väldigt mycket data bakom deras värvningar. Det är liksom gedigen scouting. Då är det liksom lite konstigt. Den värvningen sticker ut då. Han är väl usel, va? För Bayern mötte väl honom på försäsong typ. Och han var sämst på plan. Ja. Alltså, men då mötte de Brentfords så här, U23-lag. Ja. Plus en tv-kille. Och det var han. Men Brentford har väl också en svensk sportchef, va? Jag har tappat hans namn, tror jag. De har ju haft lite... Alltså, Georgsson har ju varit där. Mm. Det är väldigt nordisk organisation. Men sportchefen är väl dansk? Ja, det är. Men inte alla danska. Men... Ja, det är någon annan jag tänker på i så fall. Men, Barnsleys vd. Barnsley tänker i League på. One. Det är svenskt. Hur går det för Barnsley? Ja, de åkte ju Championship i förfjol. De hade ju poja, exakt. De hade poja ett tag. Exakt. Jag vet inte om han är kvar i för sig, om den här vdn är kvar. Han kanske fick kicken. Nej, han är kvar, men poja är inte det. Mm. Men vad tror ni blir med Mbappé? Vad tror ni kommer hända? Nej, men alltså, så här, på riktigt finns det ju inte ett argument för någon att säga nej i den här situationen. Egentligen. Hade jag varit Mbappé hade jag ju dragit direkt. Mm. Men det är också så konstigt, för allting kommer ju hänga på... Jag tror att Mbappé, han är världens bästa spelare. Det är klart att han ska spela fotboll en säsong. Alltså, sitta på bänken i en säsong. Det måste han ju själv slutfatta. Mm. Men håller PSG den här, liksom, den här positionen till sista augusti? Då måste han ju röra på sig. Mm. Men det känns ju också väldigt konstigt att de skulle hålla den positionen det sista augusti. Men... Det känns ju ovärdigt, men om Manchester United går in och säger så här: hej, vi tar dig ett år. Du kommer få en hundradel, eller vad, jag vet inte vad, jag kan inte marginalerna på vad Al-Hilal erbjuder. Du får en promille av de pengarna, men du får en sportslig utmaning, du får vara första striker. Och du får känna på Premier League i ett år. Och sen får du det där Madrid. Ja. Du får inget betalt. Du får en statlig inkomstgaranti. A-kassa. A-kassa. Minimilön. Det här är inte en pengafråga. Det hade ju Mbappé gjort, är jag säker på. Men det hade ju nog inte PSG gjort. För dem handlar det om att få in liksom cash för att komma ut FFP. Så att jag tänker, det är väl där den skon klämmer. Just det. Skulle det inte kunna bli så att, bara, alltså, att det här med att han inte får spela på hela säsongen, att det bara slutar med att han... att de typ löser det där till slut ändå. Så sen när det går in i någon slags Champions League-spel så kommer han spela. Det var det som var, jag ville komma till. Att så här, så här blir det alltid. Att det är ett jävla tjorvande och hotande och liksom skandalrubriker. Och sen stannar de ändå. De stannar ju alltid. Ja. Men också, alltså, tänk också supporterna om det är så att han skulle sitta på bänken och de skulle ha deras absolut bästa spelare, världens bästa spelare på bänken. Ja. Mm. Alltså det är ju inte så att om de skulle torska några matcher i, ja, de lär ju, alltså... vinna ligan såklart, men i Champions League. Mm. För man inte att det skulle liksom bli... Nej, precis. Det är 13 september, när det har liksom gått... förlorat mot Lille. Exakt. Ja. Då har de så här, haft ett snack. Och så kommer han tillbaka. Annars, det finns ju en liten väg runt det. Det är att han faktiskt skriver på permanent för Al-Hilal. Men lånas ut direkt till Newcastle. Och är där en säsong. Just det är som den lösningen när Frank Lampard gick till New York City. Exakt. Och lånades tillbaka till Manchester City. Mm. Och så gör mål mot Chelsea. Ja. Det var också en väldigt speciell situation. Ja, det var det. Många trådar nu. Ja, alltså, vi har fått upp ett tak på eller ett golv. Eller ett golv. Jag tror att vi ska ha med oss Jakob Bergström. Där är han! Härligt! Koppla in Jakob.
Det var riktigt så gubbvinkel ett tag. Verkligen. Jakob, första frågan. Var det ett tak, ett golv eller en vägg? Eller fisk eller mitt emellan. Taket. Tak, tack taket. För det. Ja, men det är väldigt kul att ha Jakob Bergström med oss här. Det har ju varit lite tyst kring Jakob Bergström under den här första halvan av säsongen som vi var inne på. Det tycker ju vi är väldigt tråkigt. Vi tycker ju alltid är roligt att prata med honom och när det går bra för Jakob. Mm. Och då är det ju väldigt härligt att se att han är tillbaka i Mjällby nu. Och att han äntligen fick göra mål igen när hans lag vann mot Sirius i söndags, va? Nej, måndags. Måndags blev det. Måndags. Han gjorde det avgörande 3-2-målet där. För vad vore allsvenskan utan Jakob Bergström i händelsernas centrum? Nu har vi med honom på tråden och det är vi väldigt glada för. Vi säger som gamla Djurgårdsprofilen Wille Bäckström. Varmt, varmt välkommen till Fotbollsmorgon. Tack så mycket. Hur står det till? Det är mycket bra. Mycket bra är det. Led idag, så det är fint. Känns det gött att vara hemma? Det känns gött. Det är där man mår som bäst. Hemma så att säga. Så det är skönt. Mm. Det är ju nästan 2 veckor sedan du presenteras till Mjällby. Så att du är Mjällby-spelare igen. Hur är klubben sig lik sedan du sist tillhörde den? Ja, det är väl lite nybyggt i klubbstugan, men annars är det så likt. Det var väl ingen chock direkt, så nej, det har inte ändrat så mycket. Mm. Varför föll valet på Mjällby och vända hem? Ja, egentligen så var det väl... Det var ju några klubbar som var intresserade och lånade in mig och... Nu när jag inte fått spela så mycket i Djurgården och hela den biten. Och ja, frågade vad jag ville. Och jag sa till honom att vill jag och tränarna och du vill ha mig här så stannar jag gärna kvar för jag trivs bra med föreningen och ja, alla i laget och hela den biten. Stockholm i sig. Mm. Men ja, och nu är jag i Mjällby så att säga, så det säger väl allt. Nej, men jag bor så här ett bra samtal, så det var väl egentligen från båda parter så att säga. Så kände vi att det var bättre att lösa det med Mjällby. Men du ville inte lämna Djurgården alltså? Du ville ge dig en chans till? Nej, men alltså jag ville verkligen inte bråka mig bort eller någonting liksom sådär. Men sen sa jag till Bosse mig, givetvis vill jag ha en... Alltså att man har en roll som betyder något liksom, så vill ni inte använda mig så finns det liksom ingen mening att vara kvar. Och det höll ju Bosse med om liksom lite så. Nej, men det var viktigt för mig att jag inte vill liksom... Ja, jag vill bort i alla pris liksom, utan... Men det löser sig bra och det blir väldigt bra med Mjällby som jag är väldigt trygg med och hela den biten. Så jag är ju... Jag är tacksam för att det blev som det blev. Lite så. Mm. Och ett riktigt klassmål också mot Sirius i måndags. Känns det skönt att den returen gick in? Blir det årets mål kanske? Nej, det kommer snyggare. Nej, det var ju man redan upp det där. Så det var ju tur man gjorde. Härligt. Och du var framme och kramade supportrarna också? De var ju kanske inte helt glada att se dig mot, var det Norrköping-matchen tidigare? Hur kändes det att kunna ändå näta och kanske ge tillbaka och dra ett streck över det gamla? Ja, nej, givetvis, det var ju skönt. Men det var ju inte så att hela arenan stod och bjöd ut när man sprang in mot Norrköping, utan det var väl en liten tårt bit så att säga. Men de får ju visa sitt missnöje, det har de all rätt till att göra. Det var skönt att de, kanske någon av dem vände sig till det positiva igen. Det är bara att jobba utifrån det. Bar de om förlåtelse nu när du sprang upp på läktaren och firade med dem i Uppsala? Nej, det hörde jag ju inte i och för sig, de gjorde kanske någon. Du, jag tänkte på, vi stannar lite på just vid Djurgården också, som vi var inne på. Jag kommer ihåg när du presenterades för Djurgården så publicerades det ju
bilder på dig som barn i ett Djurgårdströja, och du var inne på det här om att det var en dröm som gick i uppfyllelse, men det gick ju kanske inte exakt som du hade förhoppningar på att det skulle gå den här säsongen. Har det varit en tuff period sen tiden i Djurgården, tänker jag? Nej, inte tuff period. Alltså det har varit mycket, det känns som jag har varit där i 2 år, för det hände mycket på det halvåret jag var där liksom. Mm. Både Europamatcherna och ja, det gick dåligt i början för laget och sen så gick det lite bättre och sen vann vi derbyt och ja, så det var ändå ett händelserikt tid. Mm. Så nej, tuff kan jag inte säga att det är, absolut inte, för jag trivs väldigt bra med laget och med allting egentligen. Sen är det bara det att jag inte har fått spela liksom, som har varit grejen liksom. Men det har varit en dröm för mig sen jag var liten att få ta på mig tröjan, och det fick jag göra, så det är jag evigt tacksam för att jag fick chansen att ta på mig tröjan. Sen givetvis så blev det inte som jag hade tänkt, så är det, och det är lite tråkigt givetvis, men man kan inte få allt här i livet. Fick du någon förklaring lite till varför du inte riktigt fick chansen? Nej, det fick jag inte riktigt sådär, men det är väl rätt tydligt, om man inte får spela så är det väl att man inte antingen inte passar i systemet eller att man inte är tillräckligt bra. Så det är väl det, rätt enkelt för mig sådär, tycker jag. Men du var ju i princip klar för Halmstad innan Bosse och Djurgården kom in i leken så att säga. Kan du ångra nu efter att du inte tog steget dit, eller hur känner du kring det? Nej, absolut inte. Det var ju, ja, det var ju klart nästan där. Sen så kom ju Bosse och då såg jag direkt liksom. Så det var inga, det var absolut inga, jag visste inte ens vad jag skulle få lön i Djurgården, utan det var det var inga tvek där. Så nej, det ångrar jag absolut inte. Så Men på tal om lag, jag såg att man släppte såna här lönelistor i Allsvenskan häromdagen. Jag såg att du låg ganska högt upp ändå. Det måste ha varit ett gött halvår i Djurgården ändå. Och gå runt och chilla lite kanske och sen ändå cash in. Det låter som ett ganska gott liv. Chilla lite, vet jag inte om... Eller? Det är inte rätt ord direkt... Ja, och chilla vet jag inte, men nej, det är givetvis att det inte var dåligt för mig, men sen kan man inte lita på det där heller med hur folk gör med sina löner. Den är inte riktigt, stämmer inte överens så att säga. Känner du, vi ska lämna Djurgården, men känner du själv att du kanske inte fick den chansen som du förtjänade i Djurgården av tränarparet Kim och Tolle? Lite så känner jag väl, men sen så är det ju, man ska ju förtjäna att spela också, så det ligger väl lite i det med att, ja, är man Messi på träningarna så då kommer man ju spela, ja, lite så. Så man får ju kolla lite sig själv i spegeln också. Men givetvis lite så känner jag ju, att det var inte så att folk öste in mål där framme under våren här, men det är ju givetvis, det är bra spelare allihopa där i anfallet, så ja, det är lite både och, känner jag väl. Mm. På söndag så får du ju chansen att träffa dina tidigare lagkamrater igen och kanske göra livet surt för Kim och Tolle då, för då ställs det ju mot Djurgården när de kommer besök till Strandvallen. Hur taggad är du inför den matchen? Försvann nu? Jakob, hör du mig? Det ser ut som att han tar in det jag säger. Eller? Nej, men tror du också? Ja. Världens svåraste fråga. Också... han tänker lite. Ja, precis. Nej, det skulle givetvis bli kul att träffa grabbar med hela gänget, så att säga. Sen så... Dålig uppkoppling. En fördröjning på några sekunder. Så det kändes som att du mutade oss och pratade med din PR-agent. Jag hör ju er, men det kan ju vara att det är dålig uppkoppling. Ja, men nu, hör du mig nu? Men det såg inte ut som att du pratade. Nej, precis. Stäckt mun. Ja. Nej, det är något
något lag. Ja, hör ni mig nu? Ja, ja, vi hör dig, vi hör dig. Obegripligt. Ja, nej men det ska bli kul att träffa grabbarna och få se dem igen. Det var inte så länge sedan man såg dem, men nej, de det är väl inte deras favoritställe på jorden att komma till Strandvallen, så ska nog bli en bra match. Men blir det, om du måste vikta dig åt något håll, blir det mer av vänskaplig karaktär eller blir det mer att nu ska jag krossa de här jävlarna som inte gav mig ordentlig chans? Vad tror du din hjärna kommer att hantera den här matchen? Nej, jag är mer vänskaplig. Jag är inte lagd så riktigt att visa dem liksom, utan men jag hoppas ju att vi vinner och att man gör mål, givetvis. Så är det. Men det är ju med kärlek. Om du gör mål, du har inte planerat någon sån speciell målgest, typ hyscha borta publiken eller någonting? Nej, det har jag inte tänkt. Så blir det inte. Kör du till dubbelfucken? Ja, exakt. Ja. Ja, det har varit lite väl magstarkt. Men du, Jakob... Hyscha trädarbänken kanske? Ja, precis. Ja, precis. Du, Jakob, det blev ju en väldigt viktig trea här mot Sirius, och ni distanserar er från den absoluta botten där. Vad har du för känsla inför hösten? Vad kan man förvänta sig av Mjällby den här allsvenska hösten? Ja, det vet vi inte själva riktigt, tror jag. Vi kör väl alltid efter den, att få ihop 30 poäng så snabbt som möjligt och sen kunna slappna av lite. Så lite så är det att vi ska då vara lite desperata tills vi får 30 poäng sen, så att man kan slappna av lite och ja, försöka bygga på vårt egna spel lite mer. Så att vi kan utveckla det och skapa lite mer målchanser och så vidare. Det är väl det vi har haft lite problem med, att skapa lägen så att säga. Så vi får se vad vi kommer med i höst. Oklart. Hur många mål gör Jakob Bergström på de lägena då, när vi summerar allsvenskan? Ja, du. Jag brukar ligga på 8-9 mål per säsong, har jag gjort i Mjällbytröjan. Nu har jag varit här vid ett halvår här, så ja, det blir väl 4 eller 5 på sin höjd. Ja. Du, innan vi släpper det, jag tänker, Löken måste vi ju prata lite grann om. Två mål senast, liksom en renässans i Mjällbytröjan. Hur bra är han? Nej, men han är väl lika bra som han alltid varit. Han har ju en otrolig fot och har ju liksom en touch på bollen och ja, spelförståelse som är väldigt hög. Sen är det väl det fysiska som har varit lite, han hade någon skada i början och lite sådär. Bara kroppen är hel så är det ju en klassspelare. Så nej, det är otroligt kul att se. Och jag hoppas att han kritar på ett nytt kontrakt. Det hoppas vi med. Du, Jakob, jättekul att ha dig med. Och vi får se lycka till mot Djurgården på söndag. Så får vi se vad det blir för målgest här när du dunkar in den. Ja, precis. Tack så mycket. Hej på er. Nej, härligt. Så är det så man bara kan luta sig tillbaka och bara lyssna. Ja, exakt. Kör nu. Starka sekunder. Ja, otroligt. När vi alltså tror att han har en funderare på min fråga i ungefär så 25 sekunder. Ja, men det hade han ju. Han blinkade ju. Så det var ju inte uppgått. Det känns ju inte som lagg. Alltså. Det känns inte som lagg. Man hörde ju också att han ställde sig upp och gick runt. Ja, det var så något puffens. Vad gjorde han? Ja, något puffens. Man bara hade liksom kunnat vänt på kameran och se vad som hände framför honom. Ja. Bote som bröt sig in. Du tyst! Det är ingenting om lönen. Någon som står med pistolhot. Nu passar du det jävligt noga. Inte en hög lön jag gav dig i ett halvår. Just det, vi har ju glömt, vi ska ju ta lite spel. Vi har varit inne på ett kul spel redan, men vi ska prata om topptipset. Mygga ligger sänkt i feber idag. Nej, stackaren. Ja, vi får se om han kommer tillbaka på fredag. Men han har gett oss ett tips att jobba med. Jag tänker att vi kan kika igenom den här. Och då är det ju flera spännande matcher på kupongen. Det är ju dam-VM för
hela slanten. Första matchen är England-Danmark. Där tror han ju stenhållt på sina... Han har ju England som favoriter. Ja. Mm. Han väljer ju, har inte valt att revidera det än. Nej, det ska man väl inte göra efter en första omgång i ett mästerskap heller. Tror väl också att många kanske lägger till ett extra tecken där just av den anledningen. Mm. Så tror jag bra. Ta den spiken och sen spara det till någon annanstans. Mm. Så det är väl stort favoritskap på England den matchen. Kina-Haiti, där är han mer... osäker. Jag var inne på det höga odds på Haiti tidigare. Ja. Men här är han lite mer osäker. Så där har han ju ett kryss två. Haiti gjorde ju en väldigt bra första match. Får man säga. Mm. Kanske inte väntat att de skulle stå upp så pass bra ändå i första matchen. Nej. Så att, det är svårt att veta. Vi skulle ju... Han slog ut Marcelos Chile i kvalet. Ja, just det. Ja. Marcelo som då breakade att han var så här nära på att ta över chilenska landslaget. Nej. Mm. Det hade varit häftigt. Det hade varit något. Ja, verkligen. Jag har en svensk duo, tränarduo nu i alla fall i Australien. Mm. Ja. Hade inte varit... Vi får med oss någon av dem längre fram. Vi får se. Mm. Håll till godo. Men sen har vi ju matchen som vi alla ser fram emot. Mm. Absolut. Den blir kul. Det blir... Proppen ur i den här matchen. Mm. Alltså vi har varit inne på det. Sverige i Italien. Att... Det var lite krampaktigt i första matchen mot Sydafrika, men det var ju, vi vann och det är liksom det viktiga. Här så tror jag på att det kan bli en proppen ur faktiskt och att vi kör över dem där i Italien. Hoppas väl på det i alla fall. Ja, gud. Det är väldigt fint. Mm. Mm. Så där får vi väl hoppas att myggan inte bara har tippat med hjärtat utan faktiskt tippat med hjärnan också. Gjort scoutingarbetet. Jag brukar inte vara orolig när det gäller hans hjärna där. Han kör inga jinxbett heller. Alltså betta på de man inte vill ska vinna. Precis. Ja. Nej, precis. Men skönt också att ha en 1-2 där i Frankrike-Brasilien. För det känns som största matchen hittills. Och skönt att bara luta sig tillbaka och ha en hel gradering. Ja, för här är det svårt att veta vad man har de här två lagen. För att, alltså, jag var lite osäker inför på... I Brasilien kommer stå sig. Sen hade de ju rejäl lekstuga senast. Och vi pratade om alltså det helt otroliga målet. Det 3-0-målet som är löjligt snyggt. Frankrike imponerar inte i sin premiär. Nej. Lite missräkning. Så att här är det ju, tycker jag, helt rätt på att ha en 1-2 där också. Panama, Jamaica. Där... Har han en kryss två? Tror inte på Panama. De hade ju väldigt tufft just mot Brasilien, va? Mm. Mm. Så det är väl inget konstigt med det. Tyskland, Colombia. En singel etta där. Och det är väl ingen skräll direkt. Nej, de övertygar väl mest av alla i första omgången. Det får man säga. Mm. Och Colombia vann sin första, va? Var det så? Ja. Jag är helt... Jag kan kolla upp det ganska snabbt. Men det är som du säger, Tyskland var ju, det var ju inga problem överhuvudtaget. Nej. Där. Inga frågetecken. Nej. Utan de gjorde ju det de behövde göra, helt enkelt. Sen har vi den här matchen, match 7, som är lite svår. Alltså det är den här gruppen som man inte vet vad man har någon egentligen med Schweiz och Nya Zeeland. Då är vi inne på omgång 3. Exakt, exakt. Mm. Och där, alltså, båda lagen kan ju spela lite grann på resultat beroende på hur det går i Norge-matchen. Så att där ska man absolut sitta på en helgardering, tycker jag. Jag hade inte velat tippa varken det ena eller andra i den här matchen. Ja, Colombia vann sin första match. 2-0. Och sen har vi sista matchen, Japan-Spanien, som är också en helgardering. Det var också två segrande lag i första omgången här. Ja. Spanien som också såg väldigt bra ut i sin första match. Som är en av favoriterna i det här mästerskapet. Och Japan som är lite dark horse. Mm, precis. Precis. Så här har ni alltså raden som myggan har lagt fram. Och han är ju steket, alltså förra topptipset så hade det han bara, alltså det gick ju som smort, alltså det var ju bara att köra, lägga in pengarna och köra, det gick ju hur bra som helst. Så att här är han stark och han har ju varit bra och tippat på VM tidigare de här veckorna, så att myggan kan sin grej och det vet vi ju att han kan, så att det här är väl inga konstigheter alls. Absolut inte. Han är i toppform nu och det syns på de här raderna. Förutom att han är sjuk. Feber. Den lilla grejen. Den lilla detaljen att han ligger på liksom sin lilla dödsbädd. Ja. Ja. Så jag ser framför mig att han ligger på en madrass precis längs med havet där. Ja. Vi sett honom varje dag precis liksom vid strandpromenaden. Ja. Han ligger där och väntar till fredagen. Han är med.
Det här är ju så säkert att Drake inte hade gått in. Exakt, Drake avstår från det här. Så att, och då vet ni vad ni ska göra. Då är det bra. Ja. Då är det väldigt bra. Så är det. Men där har vi det. Topptipset, kom ihåg att det är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgräns 18 år. Och har du eller någon du känner problem med spel så finns stödlinjen.se. Så är det. Där har vi det. Vi ska ta och runda av. Men innan vi gör det så tänker jag att vi ska ta en liten grej. Vi har Robin. Mm. Du har en spelare som du har fastnat för som vi ska, jag tycker vi ska följa lite grann under den kommande tiden. Just så. Vill du berätta? Jag noterar henne för hon blev blixtinkallad till januari-turnén nu i vintras. Mm. Jag tror att det var Anna Anvegård som föll bort. Och då plockade Gerhardsson in... Förlåt? Ja, bra. Evelyn Ije. Mm. Mm. Mycket riktigt, dotter till Peter Ije. Och här har vi inte ett nepotismbarn. Här har vi verkligen liksom, gjort själv för hypen. Ja. Det blev inga matcher där. Hon har inte gjort några A-landskamper ännu. Hon gick, jag tror hon gick från Göteborg eller Häcken till Växjö. Mm. Och tog upp Växjö då från ettan. Gjorde 22 mål på 25 matcher eller något sånt där. Mm. Och så hon har spelat i damallsvenskan nu. Men nu lämnar hon Växjö. Det ska vi säga att hon, som du är inne på, hon har ju varit en riktig målgaranti i Växjö också. Så det här är ju liksom... superspännande spelare. Verkligen, och vi och på en spännande position att följa då, om det är hon som ska ta axla efter Blackstenius eller hur det nu blir. Mm. Hon tar flyttklasset inte till Gulfen, utan hon flyttar då till den sydamerikanska kontinenten, till Tigres i Mexiko. Den mexikanska Gulfen. Så det är ju... Ja, nej. Exakt. På den lilla, bortsett från den lilla detaljen att det är Gulfen. Varför håller jag på att använda så svåra ord? Flytta till Mexiko bara. Var det nu kan ligga. Var det nu kan vara för... Nej, men det såg så jävla härligt ut. Jag har ingen koll på... jag har väldigt dålig koll på sydamerikansk klubbdamfotboll, ska jag säga. Mm. De har ju 350 000 följare på Instagram. Mm. De själva gör ju en jätteaffär av det här. Och det såg så jävla härligt ut när hon togs emot av sina lagkamrater i gymmet. Jag kan titta lite rörligt på det. Det är de som är... Som Lindrup blir mottagen på flygplatsen, blir hon mottagen på gymmet. Mm. De sjunger om henne. Nej. Jag klickar igång ljudet också. Jag hablar inglés. Good day. Hey! Good day. Yeah, jag hablar inglés. Oj, vad lätt. Här, nu. Ja, mycket trevligt. Tänk om man välkomnas till jobbet sådär varje dag. Varje dag. Helt gosig. Jag vet inte vem ni tror att jag är. Nej, men verkligen. Det är klart du att man... som komiker i och för sig. Innan. när du kliver upp på scen så blir det ändå ett sånt mottagande. Det kommer alltid ett mexikanskt fotbollslag och ge mig gosig. Det står på min rider. Blå M&M såg ett mexikanskt. Någon får publiken måste slänga ett gosig. Jag vet inte om någon stage är det för dig, men du måste ändå ha det. Ja, det är någon från den amerikanska Olof K. Gustafsson som har betalat det. Nej, det är klart att man inte kommer att följa den här ligan slaviskt. Det påstår jag inte. Men det kommer vara kul att se hur det här går. Mm. För man har, och, ja, det är ju ett jävla spännande val. Xinjiang är väl kvar i fortfarande, 37 år. Ja, han gick ju dit för, vad var det nu? 10-12 år sedan. Men han fortfarande var så här, du kan gå till ett europeiskt topplag. Mm. Ja, exakt. Nej, men jag känner så här, jag brukar tänka, hade jag varit en fotbollsspelare som kanske inte var liksom topp, men vart hade jag velat gå för att göra ett roligt val, då är det ju till den mexikanska ligan. Jag tycker synd och konstigt att inte fler europeiska spelare gör det. Mm. Det är, jag kommer inte på liksom några andra förutom Zinjak. Vincent Janssen gick dit och var där ett år. Eller två. Ronaldinho, gick han dit på slutet? Jo, säkert. Han känns som att man var i vartenda land. Det fixar passet. Just han var i fängelse.
mexikanska fängelselaget, ja. Ja. Men det känns konstigt att inte fler gått in. För det är ju nivån där är lite högre än MLS. Mm. Och det är lika galet som övriga i Sydamerika. Mm. Känns det som när man ser bilderna. Mm. Verkligen liksom fotboll, fortfarande religion. Fri tillgång till gosedjur. Exakt, exakt. Men, och Gerhardsson har ju visat med Jakobsson då att han, det här tidsskillnaden hindrar inte honom från att ta ut Nej. Spelare. Alltså Sofia Jakobsson nämnde, hon togs ut i samma januari-turné när hon spelade i USA. Mm. Så det här hindrar ju inte Evelyn från att nosa på en landslagsplats vad det lider. Det var en sak i taget, men hoppas, jag vill henne väl. Mm. Jättekul, ja. Ja, det jag vet. Mm. Jättekul, jättekul val. Mm. Mm. Ett klubbval vi hyllar då. Mm. Alltså, kanske inte en liga vi kommer följa slaviskt, men en spelare vi kommer följa slaviskt. Så är det. Så är det. Så då. Det blev en morgon om det här också. Det blev det, till slut. Ja. Härligt. Ja, ni, det har väl gått bra? Ja, absolut. Bra jobbat. Bra jobbat. Ja, tack, tack, tack du. Snälla. Jag känner att det starkaste var ju efter pausen när jag fortfarande var ute och kommer in och inte fattar att vi är live. Och tänker, vilken utläggning Per har här. Jag tycker det här var lite mer allvarligt än hur vi brukar ha det i pausen. Så jag frågar ju Robin till slut, är vi live? Och då har de suttit och lyssnat i 4 minuter. Väldigt långt reklam av brott. Det känns härligt att vara tillbaka från semester. Ja, verkligen. Vill inte säga det i sändningen alls. Right. Vi tar den här under den här 12 sekundernas reklamen. Ja, exakt. Sitt kvar nu medan jag har min harang här. Ja, exakt. Ingen får gå på toaletten. Jag tycker vi ska göra nästa gång. Att, såhär, vi hälsar inte dem tillbaka från breaket, utan det är bara att du pratar. Så får vi se hur lång tid det tar. Ja. Jag tänkte, det var också inne för oss. Så jag ville liksom inte... Det var ju nära så jag hade kunnat komma in och liksom säga någonting. Bara så här... inget dumt kanske, men det var ju tur att jag inte avbröt dig, för du sa ju väldigt bra saker. Ja, men då tackar vi för att du bet i tungan. Ja, verkligen, verkligen. Ja, vi har varit i Mexiko, Enskede och Saudi och allt möjligt. Mm. Så att, och det har varit kul, men nu är det slut. Så är det slut. Och vi ska påminna om att imorgon är det ingen sändning, för då håller vi på och uppdaterar en massa. Ja, exakt. Ursäkta röran, vi bygger om. Men vi är tillbaka på fredag igen, så då får ni hänga med oss då. Då ska vi såklart prata lite grann om Hammarbys match där borta i Enskede, hur det gick egentligen. Ja. Massa annat kul som dyker upp och såklart ladda upp inför Sveriges match mot Italien på lördag. Häng med då. Tack för den här morgonen. Hej! Hej. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Carlsberg, alcohol free. What's your game day ritual?